Till mitt 15-åriga jag skulle jag säga att gå till frisören om du ska färga håret. Noppa inte ögonbrynen så mycket och använd inte brun utan sol på torr hy. Det här är viktiga saker att komma ihåg, men det finns ännu viktigare saker. Ha en öppen attityd till livet och till människor omkring dig, så kommer livet att öppna sig för dig. Och kom ihåg att det är jag som älskar dig mest av allt. Så ta hand om dig.